Tjena kingen! What the fuck, är du så med? Ja. Nej, du skojar med mig. Okej, okay. Ska jag berätta vad vi ska göra först? Okej. Hallå då gott folk och välkomna till en ny video. Idag sitter jag med min brorsa och vi hade tänkt att ringa lite folk på Snapchat. Och ja, min brorsa ska ringa folk på Snapchat och låtsas vara mig, fattar ni? Alltså jag ligger fan under den här tandbeten alltså. Min brorsa ska ringa folk på Snapchat, alltså typ ni som har på Snapchat. Han kommer ringa typ några av er, alltså random bara. Och han ska låtsas vara mig och säga liksom det som jag brukar det säga. Det som du brukar lägga kingen, brorsan. Ja, och han ska låtsas vara mig så får vi se om de tror att det är jag eller inte. Mm. Alltså det här det är lite så här, det är lite prank. Okej, okay. Så vi ringer folk, nu ringer min brorsa och ska låtsas vara. Men han svarar inte. Skit han. Okej, okay. Han svarar inte, ingen svarar. Han var ju inne liksom. Det här är en femte va? Eller? Ja, femte. Ingen har svarat än. Nej, det tycker jag screenshot. Vad sa du? Det Fille tycker screenshot. Men ring han då! Han skrev precis, varför ringde du mig? Och sen skrattande smiley och hjärta. Och sen så... Oh. Skogis. Hallå? Hallå? Tjena kingen! What the fuck, är du så med? Ja. Nej, du skojar med mig. Nej. Jävla lägga, så jävla king du är alltså. Alltså vad, spelar du in en video nu? Ja, spela in när vi ringer subs. Jävlar, jag visste inte att du skulle ringa mig. Nej. Oh my god. Oh, vad nice. Är någonting du vill säga till YouTube eller? Att Samuel är bäst. Jävla king alltså du är. Vad gör du för något? Nej, vi bara hänger hemma hos mig. Fan vad chill. Nej, jag driver bara med dig. Det var min brorsa som snackade med dig. Hallå? Nej. Vi ringer så här folk på Snapchat och så ska vi... min brorsa snackar. Och så ska vi kolla ifall folk tror att det är jag liksom, fattar du? Du trodde det var jag, eller hur? Nu pratar... Nu är det samtidigt. Okej, ja, men nu är det jag, nu är det Samuel. Alltså jag hörde det du sa, det var riktigt nice. Du är en riktig king alltså. Tack, det också. Ja, tack. Ja, men fan vad nice, ja, men du kommer med i videon alltså, det gör du. Mm. Ja, fan vad nice. Ja. Men vi ska rulla vidare, ha det bra. Ja, det är... Ha det bra, hejdå. Hej. Okej, så det där var nice. Alltså, han var nice, det där var lyckad. Jag känner att den var lyckad. Prickblå. Men Fille skriver hela tiden. Ja, men han ringer aldrig. Nej. Men ring Fille igen då. Han bara ringer. Han frågar varför vi ringer. Eller varför jag? Ja. Jag är i hjärta också. Ja, han älskar ju mig. Ja. Jag tror inte han vågar. Han går in. Hallå? Hej. Hallå? Ja. Tjena, kingen, är läget? Ja. Vad gör du för något? Jag kollar på YouTube. Vem kollar du på? Mig? Varför kollar du inte på mig för? Jag var inte grym precis. Har du sett min senaste video? Jag vill kolla. Ja, du bör kolla på den, ganska rolig. Ah, om du gör det så jävla kingen alltså. Ja, visst. Hur fan vad jag... Ja. Hur gammal är du? Jag är 12. Fan vad lägge, fan vad bra. Det var ju också en gång i tiden. Jag är 16. Ja, men vad är du? Ja, jag är 18. Det är Sampes brorsa här som vi snackar med. Ja, men fy fan vad cringe. Alltså. Vi räcker en video sen när vi ringer folk. Ja. Och min brorsa snackar och låtsas vara med. Fattar du? För att det hörs precis som dig. Det lät som mig, eller hur? Ja, men alltså, vi är typ aslika sig alla. Nej, men alltså våra röster är inte lika. Ja, men alltså... Det lät precis som jag. Nej, men du är king och det vet du. Ja, tack så mycket. Tack, ha det gött. Ha det bra. Ja. Tja. Alltså efter att ha snackat så här lite, då ser du såhär bara, vet du om Sampes brorsa? Ja. Bara, tycker inte jag låter som han. Tjena kingen! Tja kungen. Tja, vad gör du? Lira CS. Vilken rank är du? Jag är inte så bra, bara silver 2.
två. Det funkar alltså. Alltså man börjar någon gång liksom. Ja. Ja. Hur gammal är du då? 12. Hur länge har du kollat på mig? På YouTube? Ett år kanske. Fy fan vad king alltså. Vet du vem Sampes storbrors är? Hallå? Ja. Vet du vem min storbrors är? Nej. För det är mig du pratar med som Sampes storbrors. Alltså nej, fy fan vad cringe. Hallå? Det där blev inte alls det helt. Ja, du sa, vet du vem Sampes brorsa är? Jag vet inte, vad säger han? Ja, men fan, vi ringer så folk och kollar ifall de tror att det är jag när min brorsa snackar. Och du, trodde du att det var jag när min brorsa snackar? Alla tror det. Alltså du, nej. Nej. Jag vet inte fan. Jag fattar inte. Nej, jag fattar inte heller. Ja, men fan, har du någonting du vill säga till YouTube? Alltså jag räcker ju nu liksom. Ja, du är kung. Är jag kung? Ja. Du är med brorsan, du är med. Ja, hej. Ha det bra. Hej. Okej, vänta. Matte såg ju fräsch ut. Ska vi ringa Matte? Vi ringer Matte. Ja. Matte smush där. Säg typ bara. Jag vet inte. Vad är Fugge? Det är den där katten om Matte håller på med. Ej, vad är Fubbe? Fubbe, han heter för fan Fugge Theodor, alltså nej. Vad är Fubbe? Hej, vad gör du? Ingenting. Fan vad nice. Jag ska bara gymma. Nej. Jo. Hur fan vad manlig. Tack. Jag ska bara typ försöka typ 3 gånger i veckan. Det är jättebra. Fan, ska du inte dra ut och cykla lite? Kör en Q&A med cykeln. Alltså bara så vet du pratar med Sampes brorsan nu. Ja, jag hörde det. Jag visste det. Vad sa du? Alltså jag hörde lite på så här dialekter. Alltså ni har ju så här olika röst typ. Dialekt? Ah, han är första som säger att vi låter lite olika. Jag vill inte säga någonting ifall jag hade fel. Nej, alltså du vet vi har ringt typ 5 andra. Alla säger det. Alla trodde det var jag, alltså Sampe, när min brorsa snackade. Alltså det låter typ likadant, man hör fortfarande lite såhär. Du trodde lite på det i början i alla fall. Ja, jag trodde hela tiden att det var du, men jag hörde ändå inte. Alltså jag tänkte såhär, vad fan har du... Så du blir prankad! Prankad? Nej, du blir prankad! Ja, du blir prankad! Och vi fixar det här sen, Matte. God jul, hej då. Ja, god jul. Hej då. En snubbe skrev såhär till mig. Sampe vet vad, oh my god, du ringde mig. Ja, men vad är det här för något? Vad är det för bubbla? Vadå, har jag pratat med han? Nej, det tror jag inte. Vi ringer. Säg, vad ska jag säga? Det här. Hallå Sampe, jag är ditt största fan alltså. Varför ringde du mig? Åh jävlar, spel in sig en grej. Han spel in sig en grej och skicka. Okej, shit. Vad ska jag säga? Säg bara, tja king, jag hörde vad du sa. Du är riktigt jävla lägge. Så bara tar du över, jag pratar med dig. Tja kingen! Hallå? Tjena Sampe! Tjena, hur är läget? Det är bra. Vad gör du för något? Jag ska spela lite CS. Hur fan vad nice, vilken rank är du? Jag är bara guldnivå 1. Fan det duger ju. Fan vilken king du är, jag hörde vad du sa alltså. Ja. Hur fan alltså? Alltså jag fattar inte varför du ringde mig alltså. Fan vad nice. Sampe. Ja. Du vet att jag har supat på dig va? Vad sa du? Jag har supat på dig. Jaha, fan vad nice. Hur länge har du supat? Typ halvår. Jag... Alltså du är en riktig jävla legend alltså. Nej. Vänta. Nej, jag tycker du är legend. Nej, fy fan vad schysst. Herregud, alltså. Alltså vänta. Hörde du någon skillnad på min röst där under när jag ringde? Nej. Inte? Nej, hej, helt ärligt. Ja, jag hörde någon skillnad i början. Vänta, alltså efter hur lång tid typ? 2 sekunder. Jaha, nej det gjorde jag ingenting. Det är nämligen så att du snackade med min brorsa i typ första minuten.
Alltså, ni trodde att det var jag. Alltså, när min brorsa snackade, fattar ni? Kungar är ni. Det var lite kul ändå, eller hur? Ja, lite var det. Alltså, shit. Så du blev prankad. Eller ni blev prankade. Ja. Ja, det blev ni. Hallå? Ja, ja. Kommer du till DH? Vad är jag? Green. Ja, jag tror det. För fan vad nice, jag ska också göra lite. Hörde du någon skillnad där på rösten? Nej. Alltså. Man hör ingen skillnad, alltså fan, va? Det var min brorsa som sa det med DH. Va? Ja, alltså, nu blir prankade två gånger. Alltså. Nej, förlåt. Svara då, kingen. Hallå? Hallå? Tjenare, kingen, vad händer? Fan vad nice. Vill du säga något till tuben eller? Ja, jag vill hälsa min polare Elliot som förmodligen kommer kolla på den här videon. Jävla nice. Elliot, vilken legend alltså. Ska du till DH? Nej, det hade jag inte tänkt faktiskt. Ah, okej, okay. Syn. Vänta, hör du någon skillnad där på rösten? Min röst? Nej, okej. Okay. Ja, det var min brorsa som frågade. Du har ingen skillnad. Nej, alltså kolla, vi ringer folk på Snapchat såhär, så snackar min brorsa ibland. Och såhär, så ska vi kolla ifall folk hör skillnad på att om det är jag eller inte liksom, fattar du? Alltså man har ju ingen skillnad. Gör man inte? Nej, nu det är Sampes brorsa som snackar nu. Okay. Inte alls. Nej, jag skojar bara. Nej, men jag drev inte om det. Nej, nu blir det fett, what the fuck. Där någonstans dog min kamera, så jag vill spela in outrot liksom så här. Det blir jättetråkigt, jag vet, men sorry. Men skitsamma, hoppas att digga videon i alla fall. Glöm inte att ni kan adda mig på Snapchat, jag heter Samuel STRO. Det står down below i beskrivningen om ni vill adda mig. Det är jävligt kul, jag lägger upp lite på story där ibland. Så adda mig gärna på Snapchat, glöm inte att följa mig på Instagram och Twitter, heter Sampevet för där. Det är jävligt kul, sen kan ni gärna prenumerera på kanalen om ni är nya. Men som sagt, ja, glöm inte att lämna en tumme upp om ni vill se fler såna här videos. För det är riktigt nice, och de är riktigt jävla nice. Så gott folk, ha det så jävla bra, så syns vi och hörs i nästa video. Peace out. Psh.